Välkomna till andra delen av min serie The Sims 1, 2, 3, 4. Eller The Sims 1 till 4 om ni så vill. Där vi börjar med en person i Sims 1. Skapar en... Oj, vad tänker du göra nu? Titta på, okej. Vi skapar ett hushåll här och kör tills vi har ett barn. Då kommer vi skapa den i Sims 2. Och sen kommer vi gå vidare genom alla Sims. Nu ska vi se. Slå upp besvärjelse. Okej. Okay. Oj då, det gick visst inget vidare. Vad är det här? Vad är det för grejer? Vi fick ju de här grejerna av någon mystisk man i förra avsnittet. Formelsamlingen börjar här, version 2.0. Den elektroniska kontakten till den här apparaten kräver en äkta trollstav från magiföretagen. Skaffa en sån innan du försöker använda den här terminalen igen. Jaha. Läs etikett då. Innan du gör någonting dumt, tydligen. Här har vi någon form av... besvärjelse bryggs fram av tre delar. Se till att du har lagt till tre ingredienser innan du försöker ladda din trollstav. För tillfället innehåller trollstavsladdaren ingenting. Aha, tydligen hade den här slutat vara pausad medan jag gick iväg. Nu ska vi se, pappersinsamling. Är det allt jag kan göra med den? Jaha, det kanske kommer en ny då eller? Ja, titta ja. Det har det minsann gjort. Oj, heta kändisar. Okej. Okay. Kommer du in ens? Nej, det gör du inte. För det är någon galning som har ställt massa skräp här i vägen. Vi ställer in den här köket. Så, det här är ju en uppenbar köksartikel också. Nej, jaha. Sådär. Och det här hårda kameran där, till exempel. Va? Har det kommit... Oj! Magimynt. Plocka upp. Trollstav. Var det fler grejer i lådan? Smör. Vilka är de heta kändisarna i studiostaden? Superstjärnan Elisabeth välkänd. Kändis Jessica välkänd. De heter välkända allihopa. Okej. Okay. Smör. Giftsvampar. Paddsvett. Jag antar att vi kan stoppa de här i, eller? Kolla vad de går konstigt. Alltså när man spelar det här så börjar man verkligen uppskatta senare versioner av Sims. Liksom, hallå. Scrib, scrib. Sådär ja, nu kanske vi kan stoppa det. Lägg till paddsvett. Vi behövde tre saker i det tror jag. Så, och vi har tre saker. Det är ju bra. Och då kan vi ladda trollstav. Vilka grejer! Oj, lila rök. Det måste vara bra. Ja, tyckte björnen om välling. Vad bra. Okej. Okay. Padifiering. Du har upptäckt en ny besvärjelse. Titta i familjens formelsamling för att få reda på mer. Vad har den då? I familjens formelsamling. Katalog. Magiska föremål. Ingredienser, andra föremål. Jag vet inte var familjens formelsamling finns. Vet ni var den finns? Familjens? Jag har väl ingen... Eller vadå, är det här en... Vad är det här för något? Här är ju uppenbarligen någonting vi ska slänga bort. Är det här som är formelsamlingen? Aha, okej, okay, vad bra det går för mig. Minne som en guldfisk och allting. Hon verkar ju vara lite kissnödig. Oj, förhållande, vem är det här? Knapen. Ja, just det. Vi hälsade på den här mannen igår. Mm. Nej, men var är hennes behov? Där.
Man minns verkligen inte. Jag tror att vi skaffade en agent igår. Läs då. Men hur... Det var någonting med telefonen kanske? Tjänster. Nej. Ring taxi. Och till studiestaden. Oj. Oj! Ibland måste man bara ha en padda. Har du försökt hitta en padda i butiken i Gamla stan? Såklart att du har. Hittade du någon? Såklart att du inte gjorde. Det beror på att paddorna drevs från SimCity. Efter att borgmästaren kommit på sin fru med att kyssa en riktigt slemmig padda. Men nu kan du få tag på en egen padda. Det är bara tillfälligt paddifiera vem du vill. Vänner, familjemedlemmar, fiender, grannar. Alla ber dig om att bli paddifierade. Men se upp så att ingen ser när du gör det eftersom paddor fortfarande är förbjudna i många delar av SimCity. What? Okej. Vad är allt det här? Okänd besvärjelse, eller? Ja, okej. Den här har vi. Så då behöver vi smör, giftsvamp och paddsvett ifall vi... Var får man paddsvett ifrån ifall det inte finns några paddor? Hallå? Okänd amulett. Okej. Oj, vad mycket grejer. Ja. Kan man göra någonting, eller? Man kan välja avbryta, okej. Men vi kan åka till studiostaden tydligen. Okej, då får vi väl prova att göra det. När vi har kissat. Energi har vi, har lite energi. Jag kom på att tid, jag blev jätteförvirrad av tiden igår. För att, eller förra avsnittet. För att här står ju en tid. Och sen så kom jag på att i Sims 1 och 2, jag tror att det funkade likadant. Då fortsätter ju tiden från där man var. Men sen när man kommer tillbaka, då är tiden återigen där man var. För att huset sparas när man åker. Vad är det som hänt med trendsättare Peter Välkänd på sista tiden? Våra källor hävdar att den berömda lamakollektionen tagits bort från salongen. Jag tyckte att hela lamagrejen var lite underlig, säger Peter Välkänd. Okay. Ja, okej. Okay. Yes, men är du klar snart? Så. Det kom en katt här. Ah, ja, den hann vi inte hälsa på. Behöver du skjuts till studiostaden? I så fall skickar vi en bil som hämtar dig så snart som möjligt. Okej. Måste jag börja passa? Ja, just det! Jag bara väntade på att skärmen liksom skulle ladda om sig. Men det hände ju inte i det här. Läs tidningen så länge då. Finns det någon? Ingen post. Här är en annan katt. Men hallå. Hälsa på den. Det här är ju en hund. Det här var ju en katt. Just det, sen blir det alltid så här. Oj, nu är ju bilen här. Om du åker till studiestaden sparas ditt hus. Ja, jag vill lämna mitt hus. 15:10 är klockan här i huset. Alltså dygnen brukar bli helt konstiga i det här spelet. Unun! Studiestadens centrum. Njut av den stillsamma atmosfären. Okej, jag vet inte ens... Vad är det här för konstsalong? Centrum? Fairchild. Här ligger den sista... Jag tänkte så här, alltså, kan hon typ spela in film eller? Hur funkar det här? Ja, vi åker väl dit då? Oj. Jaha. Shit. Är det här typ... Hälsa? Hälsa på? Vinka? Man kan vinka till folk. Vad har hon på med? Jaha. Fråga om... Berömmelser. Oj, det är en stjärna på den här. Är det B-motograf? Jag är verkligen så här. Är det här typ en agent? Kan jag... Can I do stuff? Ju mer berömd du är, desto fler möjligheter öppnas för dig i studiostaden. När din berömmelse ökar får du även beundrare och uppmärksamhet från andra berömda kändisar. Akta dig så att du inte sviker dina beundrare, annars kan du gå över till den fina linjen mellan dyrkan och besatthet. Okej. Men om jag ber... Oj, jag ska nog bara göra det en gång. Fråga om... Priser. Okej. Ja, just det.
i Sims 1 så körde de minsann inte på simmar hur som helst. Sen bestämde de sig för att det är okej om bilar kör rakt igenom. Men det kanske inte var för i 3:an. Det märker vi ju. Ja. Är den borta nu? Åh nej, jag måste sätta på mera Marsha och björnen. Så. Simbaggen, okej. Jaha. Posera för bild. Då kanske jag blir känd. Blir jag känd då? Isabelle. Stjärnpuss. Hon gick i vägen. Titta, de kan inte åka för att det står folk i vägen. Det blir värsta trafikstockningen, det är ju jättekul. Åh nej, hon gillade inte att man försöker pussa på henne. Nej. Oh, agera. Dödsen. Var kan jag bara gå dit och agera hur som helst? Okej, okay, ja. Agera, Therese. Kör. Du kanske är lite förvirrad. Jag jobbar inte med A-kändisar. Inte alla kändisar. Försvinn. Jag jobbar med A-kändisar. Inte alla kändisar. Försvinn från min scen. Okej. Okay. Men hur hittar jag min sån här stjärnstatus? Berömmelse. Nolla. Ljusen, kamerorna, dyrkan. En dag kanske, men just nu är det bara en liten fläck på det lakan som är studiestaden. Hitta på ett motbjudande sätt att skaffa snabb uppmärksamhet, annars kommer du inte att få se några rampljus. Åh, herregud, hur gör man då? Så vi får väl försöka bli kompis med den här Sara. Be om autograf allt jag kan göra med henne. Kan inte typ så här jobba eller någonting? Oj då. Det går så här inte så bra kan jag känna. Oj, nu blev det mörkt också. Okej, vänta, jag måste pausa. Vad är det jag ska göra? Hon tycker att det är jobbigt och vill sitta ner lite grann. Hon kan spela för en femma. Det är säkert skönt att sitta där. Sen kan du sitta här om inte det hjälper. Här är någon snygging. Oj, oj. De började ju slåss. Jag kommer förresten på hur man får bilden lite större så att... Ja, då satt hon inte kvar där, nej. Det är någon annan som satt och så och spelade, okej. Okay. Ja, så nu har jag... Nu kan jag se vad som händer. Det är liksom inte så hög upplösning på Sims 1. Får hon agera där eller? Nej, hon vill inte. Nej, det är tråkigt. Jag är för upprörd för att framträda just nu. Aha, okej. Okej, finns det någonstans att äta här eller? Nej, det tror jag inte. Vi får ringa en taxi. Och någon annanstans. Om ni vet hur man borde spela det här spelet, var inte rädda för att skriva det i kommentarerna och berätta för mig vad jag borde göra, för jag känner mig ganska lost just nu, om man säger så. Vill du att du skickar en bil? Ja, tack. Jag åker bara runt och hälsar på massa folk. Du kan ju sitta där. Nej, nu kom bilen. Undrar om det är bekvämt i bilar. Antagligen inte. Let's go to the over there. Han har glömt att slå på lyserna.
Tänk att man satt och spelade det här jättemycket. Tänk. Helt fascinerad. Och just det, så kommer man inte iväg för att det står en annan bil i vägen. Oj, oj, oj. Vad väntar de på? Kör då. Hallå. Nu. Nu kommer vi iväg. Ja, men man slipper ju laddningsskärm. Och här fan, det är ju mycket bilar. Men kan man äta här, tror du? Sen njuta av stillsamma atmosfären hos spa. Ja, man kanske kan äta här. Vi provar. Ja, men hej alla människor. Är Lana här också? Kändisgryt. Oj, allting kostar pengar. Av någon anledning. Finns det någon käk här eller? Här finns det någonting. Köp. Oj. Det finns få ställen som är lika informella som de ångande lokalerna på ett lokalt spa. I dessa intima miljöer river simmarna sina sociala murar och pratar med praktiskt taget vem som helst i närheten. Om du verkligen vill fånga deras uppmärksamhet kan du prova att nämna några av de kändisar du känner. Ni kanske har en gemensam bekant och det kan verkligen imponera på personen du pratar med. Okej. Köp sushi. Mamma! Ja? Är björnen arg på Masha? Ja. Hur långt in, sådär långt in kan man zooma? Nej. Vad vill hon mig nu då? Bli välkomnad. Okej. Okay. Får jag min sushi någon gång? Är du klar? Tack. Tack, tack. Tur att vi har ett gäng pengar att röra oss med. Vi har inget jobb och ingen berömmelse. Inga pengar. Och hon bär de där pinnarna som hon har tänkt hugga dem i ögat på någon. Jag kommer ihåg att jag tyckte att det här var ganska snyggt. Tänk att man tyckte det. Det här spelet. Bara, åh, vad fint det var. Jag vill ju så zooma in väldigt mycket för jag vill ju titta på henne ordentligt så att vi kan göra henne ordentligt i Sims 2 sen. Fast det är ett tag tills dess för hon har inte ens ett romantiskt intresse liksom. Oj. Nu ska hon be om autograf på den där killen. Vart han nu tog vägen. Där är han. Och någon vill reta mig. Det är taskigt. Hej, hej. Får jag din autograf? Han bara, okej. Freddie Prinze Jr. Okej. Ja, hej då. Alltså, man kan inte prata med dem. Nej. Använd. Nej. Ah. Okej, okej. Hon gick hit. Fråga, hur är det? Oj. Prova. Kan man köpa kläder? Really? Om jag köper kläder, får jag ha dem för evigt då? Eller kan jag ha en garderob hemma? Jag kommer inte ihåg. Hur funkar det? Alltså hon vill verkligen... Så kan vi sitta och prata? Nej, just det där i Simset. Det går inte. Hon är hungrig. Men vi har ätit sushi. Hallå, jag är obekväm. Det här behovet tog de bort sen. För att det är... Inte i Sims 1 alltså, utan i... Sims 2 fanns det väl fortfarande, men det var lättare att tillgodose det, har jag för mig. Sen i Sims 4 så orkar vi inte bry oss. Oh, kolla! Välj ett plagg. Var är min muspekare? Den är borta. Hallå? Där! Oj. Här var det fint.
Det är jobbigt att peka och klicka när man inte har någon muspekare. Oj. Varför är hon så arg på mig? Vad har jag gjort henne? Ja, just det, jag försökte pussa henne förut. Och hon bara nej. Ja, det var väl fint. Men vi kan inte hålla på och köpa kläder nu när vi inte har något jobb eller någon berömmelse eller något sätt att få pengar. Nu är hon trött också. Oj då. Okej, så det vi får göra nu är att åka hem och avsluta den här delen, tror jag. Oj, vem kan det vara? Christer, kan jag se på? Och sen så får vi, ja. Men okej, hur länge ska du göra det här? Länge tydligen. Sluta nu. Är du intresserad av att köpa det här plagget? Okej, men köp det då. Bara för att det är kul. Oj. Okej. Så. Undrar hur det funkar. Alltså. Varför vill inte så sätta sig om hon sen bara. Nej, jag ska inte sitta här. Nu ska vi se. Oh, här. Ring taxi. Åk hem. Ja, men varför skulle jag ringa er om jag inte ville åka någonstans? Varför vill alla reta mig? Usch, fy. Jag gillar dig inte. Sluta. Du är otrevlig. Jag kan göra dig till en padda. Så. Nu missar vi säkert taxin hem bara för det. Där är taxin. Hahaha. Oj då, nu kanske någon såg mig, men det gör ingenting. Hahaha. Vi förvandlar den till en padda som omedelbart blir överkörd av en bil, kanske. Hoppa in. Haha. Vi kan inte ta den eller någonting. Nej, det går inte. Så. Okej, gå och lägg dig och sov. Och sen så får vi ses nästa gång. Det är kul att jag håller på och spelar den här dagen. Den här dagen kommer räcka för evigt ifall jag håller på och åker iväg hela tiden på det här viset. Så ni får ha det så bra tills nästa gång. Hej då! Åh, vilken fin pyjamas.